Programmet presenteras av Åbro och GT Expressen. David Moberg Karlsson debuterade från start senast. Hur var det där ute? Ja, det var riktigt roligt. Va? Det var, jag mötte ett bra lag och vi spelade bra, så det var riktigt roligt. Det blev ett annat spel tycker jag, men lite, det blev mycket djupligt spel, mycket djupligtslöpningar för dig. Ja, det var väl det Stare ville få in där. Att springa mycket i djupet, och de hade två långsamma backar på högersidan där, så att det var lite av idén. Nu ska ni åka buss, ni ska övernatta, det gäller Mjällby imorgon. Vad gör ni för att fördriva tiden när ni åker iväg så här? Nej, det är många som spelar på datorn och sitter och snackar och spelar kort och sådär. Det är många olika aktiviteter. Blir det någon rap ihop med Allbåge eller något sånt också kanske? Det vet man inte. Man vet aldrig vad man hittar på. Nu är det Mjällby imorgon. Tankar? Nej, det är väl att försöka vinna matchen. Spela så bra som möjligt och förmodligen, eller förhoppningsvis, de här tre poäng. Härligt, lycka till nu. Tack. Tobias Hussein, sista träningen inför Mjällby genomförd. Vad gjorde ni idag? Det var inte mycket. Vi fick lite genomströmning, uppvärmning och lite rörlighet. Borsta bort lite slaggprodukter från måndagen. Och sen var det lite kvadrater för de som ville. Lite possessionspel. Och sen jag och Hannes, Jakob och Moberg körde lite inlägg och avslut. Så det var lugnt. Får gratulera till EM-platsen, EM-truppen. Mm, tack så då. Det är naturligtvis inget du fokuserar på nu, men har du gått och tänkt på det tidigare? Ja, det är klart att det har funnits i bakhuvudet där hela tiden. Det är ju om man säger, det här är ju det som jag har varit närmast att komma med. Nu kommer jag med och det kanske blir mitt enda mästerskap om man ska vara helt realistisk. Och då är det klart att det har varit i bakhuvudet någonstans, absolut. Nu är det Mjällby imorgon. Tankar om den här matchen på Strandvallen? Ja, vi hoppas att vi kan göra en lika bra match där nere som vi gjorde förra året. Då stängde vi matchen på 10-15 minuter egentligen i början. Men det är klart att de känns bättre i år. Gjort riktigt bra resultat på slutet här nu och det blir en tuff match. Känns som att man har varit där nere många gånger och var där några gånger med Häcken med att spela. Så att, det är ett fint ställe att komma till.